Om man är i Katba, eller norra Vietnam generellt, då måste man åka på den legendariska båtturen i Halong Bay. Så här ser det ut. Vi är på en båt utanför Katba, Halong Bay. Så vi har badat, vi har åkt ner för water slides like this. And we just chilling. It's not that sunny today, but det är väldigt bra ändå. Så här ser det ut.